Hallå! Nu tänkte jag komma in lite på det här ämnet. Kanske livsenergi är det väl kanske egentligen det handlar om väldigt mycket. Eller överhuvudtaget. Ja, energi. Jag har pratat lite om det här med barnegenskaperna. Och hur vi på något sätt tappar de här olika barnegenskaperna på vägen ut i livet. Och hur vi som vuxna får börja plocka tillbaka de här barnegenskaperna igen. Och hur onödigt det egentligen är. Jag minns mig själv och jag är ganska säker på att mina föräldrar också minns mig som ett ganska livligt barn. Full av energi och överallt samtidigt. Min son var också på det sättet. Och jag vet att det är ju väldigt utmanande då som förälder att ha ett väldigt energifyllt barn. Jag kom på mig själv faktiskt när min son var liten. Att jag höll på att tillrättavisa honom hela tiden. Eftersom han var så energifylld. Han var överallt samtidigt. Han klättrade och jag var orolig. Jag var ju rädd. Jag var ju rädd att han skulle ha ihjäl sig själv ibland så. Och jag kom på mig själv med att jag hela tiden höll på att förmana honom. Nej Julius, nej men sluta, stopp, stanna. Nej men inte så där. Kom ner där, sluta med det, bla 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 bla. Och så hörde jag hur den här rösten bara höll på och tjata. Och försökte stoppa och begränsa hans energi på olika sätt. Få honom att stoppa sig själv helt enkelt. Att göra sig egentligen mindre livfull än vad han var. Och så helt plötsligt en dag så hör jag bara mig själv säga. Men Julius. Han bara ja mamma. Och så bara kom jag på att nej, men jag har egentligen ingenting att säga. Jag hade bara satt den här rösten på repeat. Den här, nu ska jag stoppa och nu måste jag säga till och jag måste säga åt och jag måste tillrättavisa. Så att jag hade liksom bara satt den här rösten på repeat. Istället för att också då hjälpa våra barn att få en plats och en möjlighet där de kan få kanalisera sin otroliga livsenergi. För vad är det egentligen som händer när vi håller på att tillrättavisa våra barn hela tiden och försöker få dem att stoppa sin energi, sin nyfikenhet, sin kreativitet, sin upptäckarlust? Vad är det som händer med barnen? Jag kan säga vad som hände med mig var att jag någonstans växte upp med en känsla av att jag är för mycket. Den här världen, jag är för mycket för den här världen. Den här världen kan inte riktigt hantera mig eller min energi. Och jag måste hålla mig själv tillbaks för att få tillhöra den här gruppen kallad mänskligheten. Så istället för att få verktyg till att leva ut min energi eller kanalisera min energi på olika sätt, så började jag så småningom att lära mig att bara begränsa och trycka ner den här energin. Och den här energin idag, den här wow, det är ganska ofta som den får benämningen ADHD till exempel. Och om vi då försöker att stoppa ner den här energin som vi kallar för ADHD. Om vi försöker begränsa den energin genom kanske då till exempel att medicinera. Jag säger ingenting om varje människas enskilda situation, absolut inte. Men jag skulle ändå önska att människor försökte se det här perspektivet att de här barnen kommer hit med extra mycket energi. Och vad händer när vi försöker stoppa och begränsa den här energin för att
anpassa de här barnen till att kunna till exempel bara sitta still i skolan och kunna göra sina läxor ordentligt. Att bara försöka anpassa dem till ett system som faktiskt kanske inte passar dem. Vi stänger ner deras livskanal, deras tillgång till den här kreativiteten och kraften. Och så försöka få dem att anpassa sig efter en situation som faktiskt inte passar dem. Det som hände med mig var att jag försökte att hålla igen min energi, försökte hålla igen min kraft. Jag vände den här energin inåt i mig själv istället. Och så småningom så blir den här tillbakahållna energin, den blir till depression. Den blir till depression, en känsla av att jag är så fel. Jag har ingen plats att göra av den här. Och när vi vänder energin, istället för att vända energin ut till att skapa någonting kreativt, så vänder vi den här energin inåt och försöker hålla den i oss själva. Så blir det till en destruktiv energi istället, som blir tung och energilös. Vi brukar säga det att många gånger att den här... Att utmattning och utbrändhet och allt. I vissa fall så handlar det om att vi inte har levt sant emot oss själva. Vi har inte levt i enlighet med vårt eget hjärta eller vår egen själ. Vi har inte lyssnat på oss själva. Vi har kört över oss själva. Utplånat oss för andra människors skull. Absolut. Men många gånger så handlar det också faktiskt om att vi inte ger utlopp för vår egen energi. När vi sätter vår energi i rörelse och börjar använda den här energin, då får vi mer energi. Det säger sig självt. Och om vi har fastnat i den här känslan av att nej, men jag är trött, jag är utmattad. Och så gör vi så lite saker som möjligt för att vi måste hushålla med den här energin. Så får vi heller inte igång det här energiflödet i oss. Utan vi vänder det inåt och så blir det trötta, utmattade och faktiskt rätt så uttråkade också. Så att min uppväxt har bestått av att jag kommer hit med massor av energi och bara lalala, och sen så stoppas den här energin och sen så istället så vänds den inåt och jag har upplevt ett långt liv med återkommande depressioner, en återkommande känsla av att inte tillhöra den här världen, av att det någonting i grunden är fel på mig. Vi har olika personligheter och det är så himla fantastiskt. Det är helt fantastiskt magiskt. Alla barn är inte lika. Alla människor är inte lika. Och ändå så försöker vi stöpa alla barn i samma form istället för att faktiskt utgå ifrån varje barns unika potential och varje individs unika potential. Alla människor ska inte bli matteprofessorer. Det ska inte bli det, utan kanske bara bli bergsklättrare. Och det är ju fantastiskt att vi har alla de här olika kvaliteterna, men hur skapar vi möjlighet för de kvaliteterna att få komma till sin fulla rätt? Jag har fått återerövra min energi och att se att min energi faktiskt är en potential och att det faktiskt är någonting som kan berika både mig själv och andras liv. Men så länge jag försökte hålla den här tillbaks så kände jag hur jag blev sjuk, jag blev trött. När vi håller tillbaks vår energi, vår livskraft och vår livsglädje, så stänger vi ner de här olika energicentrarna i vår kropp. Så blir vi trötta, vi blir sjuka, vi kan få värk i kroppen. Ofta när jag inte lever ut min energi på ett kreativt sätt utan att hålla tillbaka min energi, så får jag värk i min kropp. Sätter sig i mina leder och jag blir otroligt trött av att inte få leva i mitt eget flöde. Och vi var inne på det tidigare också. Har jag pratat om det här med att vi håller tillbaks vår livsglädje. Det här med de här naturliga barnegenskaperna som vi kommer in med här i livet. Och bland annat är livsglädjen och bara upptäcka lusten igen det. Att vi inte riktigt får uttrycka den här glädjen fritt. Jag brukar berätta om ett tillfälle som är så här. Det blev en wake up call för mig, verkligen. I hur jag håller tillbaks min egen livsglädje. Det var ett tillfälle, en sån här fantastisk vårdag. Jag skulle kanske lite tidigare än det just nu här befinner jag mig i mitten av maj. Det här kanske var någon gång i april för många år sedan. Där jag hörde takdroppet som droppade från takkanten och... Solen, kände solen som var värmd mot huden. Och så gick jag ut och promenerade och bara kände...
livet som liksom återvänder, alla vet. Alla har den här känslan i sig när våren kommer, eller hur? Nu kommer livet tillbaka. Så jag gick och lyssnade på musik i mina hörlurar. Och så bara kände så här. Ja, men vet du, nu måste jag ställa mig upp här. Jag måste ställa mig upp här för att demonstrera. Demonstrera hela den här. Hallå! Ja. Jo, så då liksom kommer Sanna här. Hon kommer gående. Och bara njuter av livet. Och så går jag gående så här med mina hörlurar. Och bara lyssnar på helt fantastisk musik. Och så bara känner jag så här, men gud alltså. Jag vill ju bara dansa. Woo! Bara välkomna livet som återvänder. Och bara, och bara så. Så jag började liksom smygdansa lite. För man kan inte bete sig hur som helst här i världen. Liksom, och folk kan ju tro att man är konstig. Så jag började gå lite så här då. Och bara dansa lite till min musik så här. Och så ser jag någon som kommer gående runt hörnet. Jag bara... Försöker låtsas vara normal liksom. Och vad nu det är. Nej men för det var ju förfärligt om någon skulle komma på att jag dansade liksom. Och bara gick och sjöng. Så jag bara tystnade. Och så gick den personen förbi. Så jag bara... Kolla mig omkring som om jag vore en brottsling liksom. Superkriminella Sanna går runt här och dansar mitt på ljusan dagen liksom. Alltså jag bara, lalala, fortsätter dansa. Bara, wow. Så blir jag lite modigare liksom. Så här och bara, börjar sjunga och så kommer någon. Jag bara, ja. Det är säkert många som känner igen sig i det här. Att liksom hålla tillbaka sitt glädjeuttryck för att, varför då? Det var ju den frågan jag fick ställa mig. Vad fasen håller jag på med? Håller på och håller tillbaks min energi och mitt glädjeuttryck. För vem skull och varför? Ja, men då kommer jag ju på det här att, ja. Det är så det är. Om jag skulle gå där, mitt på ljusan dagen och bara, då skulle ju liksom människor runt omkring mig bara, alltså vad är det för fel på henne? De skulle tro tre saker troligtvis. Antingen att jag har druckit alkohol. Eller att jag har ätit några olämpliga preparat. Eller att jag har rymt ifrån psyket. Och det är ju väldigt intressant. Varför skulle människor tro det? Jo, för att det är främst faktiskt människor som dricker alkohol eller äter några olämpliga preparat eller som har rymt ifrån psyket så kanske då faktiskt tillåter sig själv att vara så levande som de är och inte bryr sig så himla mycket. Nu överdriver jag naturligtvis, men faktiskt, och det blev så tragiskt för mig när jag insåg det. Jag tänkte bara, men herregud, för att jag vet... Att inom människa, så varje människa så finns det så otroligt mycket liv. Det finns otroligt mycket livskraft. Och en så stark längtan att bara få vara sig själv fullt ut. Bara fri i sig själv. För vem skadar det någon om jag går där och sjunger och dansar? Okej, jag kanske sjunger. Kanske lite falskt, men okej. Jag tror att någon har överseende med det. Och sen så tror jag också att jag kan... För de gånger jag faktiskt sen har gjort det... När jag har bara, nej nu struntar jag i det här, nu skiter jag i allting, nu går jag här och dansar och sjunger och bjuder på mig själv. Då har jag ju faktiskt inspirerat människor också. Folk åker förbi och bara, Så det är klart att det finns de som bara blir lite rädda och så bara går över på andra sidan trottoaren, liksom andra sidan vägen och tycker att jag är jätteläskig. Ja men det är okej liksom, alla behöver inte älska mig så. Ja, nej men så vadå, Vi är här för att leva, eller hur? Vi är här för att leva medans vi verkligen lever. Lever du? Eller håller du dig själv tillbaks? Och om du håller dig själv tillbaks, varför håller du dig själv tillbaks? Och för vems skull? Min tro och min övertygelse är att ju friare jag gör mig själv, desto friare kommer andra människor också att känna sig i min närhet. Och en del av det är ju också att släppa sitt eget fördömande. Dels att börja med att släppa fördömandet av mig själv, den inre diktatorn som vi kommer att prata i något annat tillfälle. Den inre diktatorn, den här som hela tiden, jag duger inte, och så vidare. Allt det här som vi en gång fick känna eller lära känna som barn, att det var någonting kanske i grunden fel på oss. Alla de här sätten när vi har lärt oss att vi ska hålla oss själv tillbaka och där vi går och kritiserar och dömer oss själva. För att det är någon annan som har kritiserat och dömt oss en gång i tiden. Det finns ett uttryck som säger att
Ja, tänk på vad du säger, för dina ord blir ditt barns inre röst. Alltså det du säger till dina barn blir till deras inre röst. Och den där rösten kan man ju sen vara styrd av i resten av sitt liv tills man börjar ta kommandot över sina egna tankar och välja sin egen röst. Så att göra upp med den här inre diktatorn som hela tiden håller på och dömer och begränsar en. Men som också dömer andra. Så fort du dömer en annan människa och bara säger, titta där går en människa som dansar. Den är nog full. Alltså så fort du lägger in en värdering eller bedömning av en annan människa, så den du dömer egentligen dig själv. Du sätter handfängsel eller fängslar dig själv och begränsar dig själv när du dömer andra människor. Så att göra sig så fri som möjligt handlar också om att frigöra sig själv ifrån sitt eget fördömande, både av sig själv och också av andra. Jag tror att det får räcka för idag, men vi ses snart igen. Tack så mycket! Mwah!